Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Jag sänder den. Okej, jag hoppas att det inte kommer bli så här mörkt ljus i den här videon som det blev i förra. För det var väldigt drygt. Så därför har jag riktat lite mer hitåt liksom. Hit i min lilla hörna. Som ni ser så är jag här med en helt ny samarbetspartner. Alltså, kan ni gissa vem det är? Alltså, jag är så taggad att få presentera JFR som är min nya samarbetspartner. Alltså jag är så glad för det här. Jag har dessutom en rabattkod till er som är FUNNY20 för 20% rabatt på JFR. Det gäller ej rea, men det gäller allting annat. Så att 20% är fett bra deal. Och är ni intresserade av någonting som jag visar upp i den här videon så finns allting länkat nere i beskrivningen. Yes! Joho! Alltså jag känner verkligen att jag valde fel tröja för det här introt. Alltså vad tänkte jag? Det är typ 30 grader här i lägenheten. Okej, jag känner att vi direkt börjar med någonting svalare. Alltså grejen är att det finns ju liksom så ingen fram- och bakklapp så att man vet ju inte vad som är vad. Men man kanske liksom får välja vilken arm man vill ha den på. Yeah. Det här är då ett helt vanligt ribbat linne med en arm istället för liksom två ärmer. Vilket gör det skitsnyggt liksom detalj. Jag menar det är liksom så här någonting extra. Och utöver det så var ju färgen helt fantastisk. Alltså den var jättefin färg. Kanske lite stor på mig för att den finns ju bara i one size. Men den är ju jättestretchig så att den liksom går ju att passa ganska många storlekar liksom. Alltså jag tycker typ att den här röda färgen passar ganska bra till grått ändå. Men vi ska testa ett par jeans. Okej, men alltså, hur bra passar inte de här färgerna ihop? Och alltså, hur bra sitter inte de här jeansen på mig? Alltså, liksom... Och sen var de inte så här... Ja. Sen var de inte så här tight, liksom så här längs benet. Utan de är ju liksom vida, eller vad man säger. De är inte så här vida, men de är ju typ så här lite rak. Jag tyckte de var skitsnygga, alltså. Alltså det enda som fattas nu är att jag ska hämta en grej. Alltså and the outfit. Alltså vad tycker ni? Alltså det här är liksom en perfekt så här, antingen tidig eller sen sommar outfit. Yeah. What the fuck? What the fuck is this? Alltså, jag har ju knutit helt fel, men jag vet inte ens om man ska knyta. Alltså, det är väl säkert mycket lättare att knyta om det är någon som hjälper en. Men, I'm a strong, independent woman. Jag ska... Fett simpel sommartopp. Det är ett helt vanligt linne med lite så här roligare rygg än bara liksom... Alltså, ursäkta mig. Det som är så bra med det här grå linnet är att man kan så enkelt både klä ner och klä upp det. Jag vill liksom så här, kolla. Alltså, jag la precis bara till en sån här kavaj. Eller vad det heter. Och alltså, kolla hur snygg jag är. Alltså, kolla hur snygg jag är.
Lugna ner nu. Nej men alltså, wow! Och sen kan man välja utifall om man vill knäppa den eller om man vill ha den öppen. För det finns båda alternativen. Yes. Okej, alltså de här kan man säga satt åt. Alltså. Okej, det här är då ett par typ kostymbyxor, eller vad man skulle kunna säga. Med en dragkedja här nere. Så att om man vill så kan man liksom lufta foten. Så om man vill så kan man liksom så här, ha en liten slits här så att det blir lite så här. De har satt väldigt tajta om jag får säga det själv. Men jag menar, jag klagar alltid på att allting är för stort så att jag ska väl inte säga så mycket negativt. Nej men alltså de var ju skitsnygga och det här tycker jag var skitsnygg detalj. Liksom man kan välja om man antingen vill ha så här, liksom lite flare men inte för mycket flare. Eller liksom, woo! Okej. Men alltså, vad säger ni om den här outfiten? Alltså, ser ni den här väskan? Men alltså, den var så perfekt. Nu har den ju varit lite så här knövlig för att man har legat i en påse ett tag. Men jag försökte liksom trycka i någonting så att det ska liksom fyllas ut. Men när den här går till liksom när den här går till formen så kommer den ju vara liksom woo! Alltså den är så perfekt i storleken också. Det är liksom så här. Man blir blå. Alltså det här händer liksom bara inte. Alltså JFR, era storlekar, alltså what? Ni som har hängt med mina hauls länge vet ju att jag har strugglat väldigt mycket med att hitta kläder och speciellt jeans och byxor i bra storlekar. Men alltså ni ska få se de här byxorna. Alltså what? Alltså de här är så perfekta att jag inte kan beskriva liksom. Alltså de är perfekt i längden. De är skitsnygg färg. Alltså nu är det jag älskar den här ljus jeansiga färgen. Tänk att man fick bli lycklig till slut. Men vi ska testa ett par skor till här. Okej, nu kommer ni få se mina fötter. Så är ni liksom så här känsliga för fötter så spola vidare. För det här kan bli äckligt. Nej, nej men. Tycker inte om fötter så snabbt spola framåt eller något. Alltså fy fan vad fula fötter. Nej det här går inte. Alltså det är som helt vanliga sandaler fast liksom i en finare modell. Och de var ju assköna. Som ni ser här så är det liksom som en liten litet knyte här som är typ en liten rosett. Så de blir ju jättefina. Ja, de här var riktigt nöjd med. Okej, alltså den här typ framhäver ju liksom den bonden jag är inombords. Ska jag vara helt ärlig så känner jag mig lite som en bonde liksom. Men gullig var den ju. Alltså den hade jättefina volanger. Och så här. Här och där och där. Och de passar ju faktiskt asbra till den här färgen på jeansen. Holy moly vad sköna. Okej, alltså de här mjukisbyxorna skojar man fan inte bort. Okej, alltså de var ju väldigt långa på mig så att jag har ju vekat upp dem lite grann. Men alltså de var ju
hur sköna som helst. Alltså ni måste ju liksom känna på det här tyget för att förstå. För att annars förstår ni inte. Ja, det här var dunder. Men det här var då alla plagg för den här videon. Hoppas ni har tyckt om den här halen. Och vill ni ha fler videos med JFR så vet ni vad ni ska göra. Klicka på tummen upp, kommentera någonting, prenumerera. Ja. Glöm inte att alla länkar står ner i beskrivningen. Där även min rabattkod FANNY20 står. Som ger er 20% rabatt på ordinarie pris hos JFR. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Hejdå. Hejdå. Hur brukar jag göra sån? Puss puss.